God morgon allihopa och välkomna tillbaka till morgongänget här på Riks. Det är måndag morgon. Jag sitter här med Dick Eriksson och Rickard Sörman. Jag heter Denise Westerberg. Har ni haft en trevlig helg? Är ni taggade på den här veckan? Ja, jag kom ju nästan för sent hit, så att, blev du irriterad på mig, Denise? Ja. Man ska komma i tid till jobbet. Ja, man ska komma i tid. Så att, jo, nej, men det var bra. Jo, nej, men det har varit sol och kunnat promenera, få lite luft. Det är alltid skönt, ja. Mm. Det är härligt. Jag tänker att vi hoppar direkt på första nyheten. Ja, det är lika bra. Jag tror folk är mer intresserade av det. Nadim Ghazale, som är... TV-polisen! Ja, TV-polis. Han kallar ju sig själv hela Sveriges polis. Jag vet inte om jag själv skulle kalla han hela Sveriges polis. Han har nu gått ut i en debattartikel och sagt att slutet för mångfald om Säpo får som de vill. Och tycker då att Säpo har strukturellt rasistiska och att det blir statligt sanktionerad rasism med att det här att man kan säga nej till att Säpo vill kunna säga nej till folk som har dubbla medborgarskap och sådär, att jobba hos dem. Ardalan Shekarabi, SOSA har också gått ut och hållit med. Just det, Socialdemokraterna håller med. Alltså, men det här är liksom ett exempel på kärnproblemet i Sverige idag. Va? Säkerhetspolisen är till för att säkra landet för hela befolkningen. Det är deras uppgift. Om det då är vissa personer som har dubbla medborgarskap och vissa kan inte avsäga sig sitt, det vet vi. Men de får faktiskt finna sig att inte vara aktuella för just den uppgiften inom säkerhetstjänsten. Va? Och jag tittade på polisens hemsida. Den som vill bli polis, så krävs det fysiska krav på styrka, bålstabilitet och liksom rörlighet och kondition. Alla människor har inte bålstyrka. Nej. Så alltså, du vill, är det rasism? Du vill exkludera dem som inte har bålstyrka. Jag vet inte vad bålstyrka innebär, men det är stark i magen. Ja, just det, precis. Men alltså, det är så att med hans resonemang så är det rasism då, eller vad man ska nu kalla det, de som är överviktiga eller inte har uppnår de den fysiska styrka som krävs för att bli polis. Ja, då är det rasism. Alltså, man är sjuk i huvudet när man håller på och tramsar på det här sättet. Mm. Alltså, säkerhetspolisen är ju inte till för alla. Säkerhetspolisen är till för att genomföra vissa specifika uppgifter till skydd för alla. Alltså, det är två helt olika saker. Mm. Ja, det är ju ingen mänsklig rättighet att få jobba inom säkerhetspolisen. Och det här är också liksom vårt främsta skydd, förutom om man kanske militären då. Men alltså, främsta skydd mot liksom främmande makter och sånt i Sverige. Och varför skulle det vara liksom en rättighet att få jobba där? Det är ju inte det någon annanstans. Det är samma sak som, till exempel, jag vill göra lumpen när jag gick ut gymnasiet. Fick inte det för att jag har en ADHD-diagnos. Ska jag liksom bara, det här är så elakt. Och sen så liksom, och det här med dubbla medborgarskap. Det kan ju bli osäkert. Alltså, exempel om man har dubbla medborgarskap i Iran. Och så reser man ner igen och så blir man offer. Eller liksom... Det blir ju inte, det blir konstigt. Ja, vi har ju nu ett väldigt, väldigt allvarligt fall där två bröder, jag vet inte om de var födda i Iran eller, men de måste de ju vara, eftersom de har iranska medborgarskap, som har tagit sig in i både säkerhetspolisen och Must och militärens underrättelsetjänst, plockat ut massa hemliga uppgifter och sålt det då till Ryssland. För en av dem hade ju säkerhetsklassat jobb, så att det var ju det. Ja, precis. Och det här är ju en konsekvens. Så att det innebär en säkerhetsrisk ju mera avvikelser eller vad ska man säga, olika funktioner som inte stämmer överens med det som man vill ska gälla, det vill säga lojalitet mot landet. Mm. Alltså, om jag skulle ge en kurs på universitetet som skulle handla om Sveriges... det moderna Sveriges problem, då skulle jag ge den här texten som exempel. Mm. För som du sa, Dick, den är så illustrativ. Mm. Här menar han alltså att det han då kallar för mångfald och representation, den principen, den står över säkerhetsprincipen. Mm. Och det är ju det som är meningen med säkerhetspolisen, är att upprätthålla säkerheten. Ja, så att man punkterar hela uppgiften. Då kan man lägga ner Säpo. Men mångfald, vilket är det? Ja, exakt. Och då kan man lägga ner Säpo. För att det går inte att uppnå säkerhet om mångfald och individuella rättigheter går före säkerhetskraven. Ja, just. Alltså, det är fullständigt vansinne. Och dessutom då så blir det offerkortet. För som du sa här, det är inte så att man själv alltid har blivit godkänd och accepterat till allting. Åh, vad jag känner
känner mig kränkt. Jag får inte vara med. Mm. Så skriver han så här. Risken för diskriminering är inte bara uppenbar. Den är alldeles självklar. Och med detta kommer i princip ett godkännande av statligt sanktionerad rasism. Alla vet att anknytning till ett annat land betyder annan etnicitet. Därför är det så att vi ska inte ha en säkerhetspolis som fungerar så bra som möjligt. För vi måste nämligen till det yttersta undvika att någon som kommer från ett annat land känner sig kränkt. Mm. Mm. Det är alltså ren galenskap. Ja, precis. Och han, alltså Nadim Ghazale borde skämmas som vuxen man, polis, att skriva det här skräpet. Ja. Det är helt ofattbart. Mm. Och sen att, vad heter han för detta minister? Shekarabia går ut och stöder det här. Mm. Ja, det är typiskt alltså, sossarna. Sossarna vill sälja ut Sverige. Sossarna vill liksom... Ja, vi har ju Mona Sahlins. Alltså, det svenska är bara töntigt. Men man anar... Iran däremot, ayatollan, det är fina grejer. Nej, men man anar ändå en viss tillnyktring hos sossarna och sådär. Shekarabi har ibland haft en del intressanta åsikter, men här har han ju verkligen hamnat fel. Alltså. Och jag menar, skulle man vara lite konspiratoriskt lagd här, va? Då så kan man undra lite hur har de det egentligen, de här herrarna, med lojaliteten till Sverige? Ja, alltså jag tycker, alltså, vilket är viktigast? Förlåt att jag avbryter dig. Det var en konstpaus, Dennis. Lojaliteten till Sverige eller mångfald. Mm. Mångfald innebär ju att utländsk påverkan. Mm. Potentiellt. Ja, visst. Vad fan håller de på med? Vad håller de på med, Shekarabi? Ja, men jag tror att grundfelet här är att man blandar ihop olika funktioner. Alltså, de flesta när de pratar om mångfald, de tänker på maträtter. Ja. Alltså, du har falafel och du har indisk mat och thailändsk mat. Och så. Oh, det är väl trevligt med mångfald där man kan gå på olika restauranger. Mm. Och det tycker jag också, det gör jag gärna. Men mat har inga åsikter, de tänker ingenting, men det gör människor. Så det är en helt annan sak att plocka hit människor. Ur en annan kultur än att plocka hit maträtter. Men människor i en annan kultur, det vet vi ju nu, att det kommer ju bli vänsterns nya argument sen när man börjar prata om de demografiska förändringarna. Vadå? Alla som bor i Sverige är väl svenskar? Ja, just, så då har vi då invandring? Vadå folkutbyte? Och alltså, alla som bor i Sverige är svenskar? Ja visst, vi har ju Åsa Romson, vice statsminister i socialregeringen där, som sa det. Att alla som kliver på tunnelbanan är svenskar i Stockholm. Då. Och det är den årtiondes bästa replik då, det var ju riksdagen. Då gick ju Jimmie Åkesson upp och sa det. Okej då, så att om jag är i Tokyo och åker tunnelbanan, då är jag japan. Och det illustrerar ju liksom hur fullständigt IQ-befriad den här vänstern är. Ja, på den här punkten så är det ofattbart. Alltså. Mm. Ja. Ja. Jag tänker att vi går vidare till nästa som kopplas ihop lite med det här. När man pratar om folkutbytet och med mångkulturen och sådär. Har ju blivit en debatt som ingen har vågat lyfta, känns det som i alla fall. Eller det har varit väldigt liksom nervöst, men det känns som fler och fler börjar prata om det. Hanif Bali gick bland annat ut på Twitter och skrev att svenskarna måste vara en majoritet. Och skrev det här, vem ska lära barn svenska när det är slut på svenskar? Och då gick ju den här vänsterpartisten ut och sa att det är ingen någonsin som har propagerat och drivit invandringen. Och folk har flytt hit som människor i alla tider har flyttat på sig när de måste. Och det är sjukt konspirationstänkande. Vad stod det först, sa du? Ingen har någonsin... propagerat och drivit. Invandring. Tycker ni att det är en konspirationsteori att folk har propagerat och drivit invandringen? Jag måste ha sovit då, för att vi ser ju här ju då, Reinfeldt där, Sverige behöver invandring. Och det jag kommer att tänka på är ju Annie Lööf som fick frågan då om det är okej att ha att det blir 40 miljoner invandrare i Sverige. Ja, det är helt okej, enligt Annie Lööf liksom. Och det, var också så att de hade ju själva då tagit fram ett dokument som hette Nybyggarlandet någonting. Mm. Alltså att det står att de ville ha flyktingmottagning. Mm. Så det är en sak att säga att vi måste hjälpa människor. Det kostar, men vi måste. Mm. Det är en sak. Men centret, de ville ha. Ja, just det. Och Reinfeldt också. Ja, precis. Jo, men det var ju det. Välkommen. Tack för att ni valde Sverige och allt vad han sa. Öppna era hjärtan och så vidare. Och det skapar ju då naturligtvis ett tryck i världen på att få komma och tömma den svenska statskassan på bidrag. Det är självklart. Mm. Svenska politiker har bjudit in till detta. Ja. Det är inget snack om det.
Det här tycker jag är ett jätteintressant ämne. Alltså. För jag har själv alltid varit så där skeptisk till konspirationsteorier. Mm. Det vill säga, och då tänker man så här, att det skulle sitta en liten globalistisk elit och bestämma att vi ska byta ut Sveriges befolkning mot en annan. Ja. Det där tror jag inte på. Men det är faktiskt så. Det går inte att komma ifrån att den här invandringen har vi fått för att svenska politiker har fattat beslut som har skapat den här invandringen. Mm. Och sen försöker vänster nu komma ifrån det och säga, att ja, men det var ett tryck och det var flyktingar och det bara skedde. Hur kommer det sig att de inte hade samma invandring till Danmark då? Nej, exakt. Eller till Finland och Norge? Precis. Hur kommer det sig att de sökte sig bara till Sverige? Mm. För att svenska politiker ville ha den här invandringen. Exakt. Det är faktiskt så. Och de kommer inte undan med det. Nej. De ska stå till svars för det. Men det är politiskt alltså. Och det är ju ingen konspirationsteori. Nej, och det är ingen konspiration. Nej, det har hänt. Ja, visst. Alltså, vad heter Eurostat? Vi har gjort ett inslag om det. Publicerar ju nyligen siffror på hur många utlandsfödda det är från utom europeiska länder. Mm. Och Finland har 5,4% av sin befolkning. 5,4% är utom europeisk. Sverige har 14,9. 3 gånger mer. Mm. Och det är en ofantlig andel. 14,9% av hela befolkningen av utom europeiska. Det är en enormt stor andel. Så och det är ju definitionen på det är ju folkutbyte. För om du har 14% nu, och jag tittade, det har varit liksom 1 miljon ungefär mellan 2000 och 2020, alltså under 20 år, och det är en ökning med 75%. Mm. Om det fortsätter med 75% vart 20 år som ökar andel, då är det ju snart så att svenska folket är minoritet. Ja. Det är en matematisk sanning. Mm. Men jag tycker att det bara blir konstigt att de ska gå ut. För jag trodde att den här, alltså, att den inte kunde vara seriös, den här tweeten. För att de har ju pushat på invandringen. Det finns ju fortfarande folk på vänster som pushar för att vi ska ta emot fler människor och att vi måste släppa in fler och att det bara är positivt och man ser bara bra med mångkulturen och alltihopa, att vi ska släppa in hela världen. Hur kan man gå ut och säga att det inte har drivits på det när det är liksom politiska förslag, man har stått i debatter och sagt att det ska komma in folk, man har skrivit debattartiklar, alltså vi såg ju alla rubriker. Det har ju varit jättetydligt. Alltså, det finns ju ingen i Sverige, vare sig man är höger eller vänster, som på riktigt bara så här: nej, men vi har aldrig propagerat för invandring. För att då hade ju alla länder haft lika mycket invandring. Det är ju inte så att det bara varit massa människor i de här länderna som bara, oj, helt plötsligt, alla sticker till Sverige, inga andra liksom länder. Nej. Det som man kan säga att det är rätt i den där tweeten, det är ju det att inga partier har ju gått till val på att säga att vi vill öka invandringen med 2 miljoner människor. Mm. Man har inte varit så tydlig med att man vill ha den här stora i valrörelsen. Nej. Det har varit tyst om det, utan man har bara liksom haft den här, vad säger, som det där liksom, att det är flyktingar, det råkar bli några stycken här liksom, men man har liksom inte låtit svenska folket ta ställning till om det ska vara den här politiken. Har liksom inte gjort det i valrörelsen, utan man har gjort det mellan valen. Men det är väl ändå så att man har gått till val på att vi ska vara, att Sverige ska vara öppet. Öppenhet. Ja, just det, och att vi ska göra motstånd mot dem som vill ha mindre invandring. Att man har ju bara liksom använt de här positiva orden. Öppenhet, solidaritet och om Sverige ska vara Sverige så måste vi vara öppet, annars blir det någonting annat och det är farligt. Mm. Och sen att det där myntet har en baksida. Ja, exakt. Att det ändå kommer leda till att vi får enorma problem och att svenska inte börjar känna sig hemma i Sverige och allt det som nu kommer. Det har vi bara inte låtsas om. Nej, och det kan faktiskt vara så, vill jag mena, att de har aldrig ens tänkt så långt. De tror att så fort någon sätter sin fot på svensk mark, då så får de svensk kultur och svenska värderingar i hjärnan. Liksom. Mm. Ja, eller om de ens har tänkt det. Utan det är bara det är så fint att vara öppen. Mm. Mm. Och sen så är det bara fint. Mm. Och sen så konsekvenserna. Nej, se saker komma. Nej. Mm. Och det är intressant att se de här reaktionerna nu som har kommit efter den här kalla fakta-grejen då, Mattias Karlsson och så vidare. För den här galna liksom vänstern som finns i media och så där, de är ju helt besinningslösa. Mm. Alltså det är ju helt ofattbart hur galna de är. Mm. Och de kommer ju antagligen aldrig att tänka om. Nej. De kommer aldrig att kunna tänka om. Så jag har inte sett många invandrare som har gått ut och klagat på Mattias Karlsson till exempel. Nej. Utan det är ju de här svenska aktivisterna som finns i media och lite på sociala medier. Socialdemokraterna, något kanske, klart de passar på då, men inte mycket.
Nej, jag har typ inte sett någonting på Twitter från socialdemokrater eller liksom Annika Strandhäll, och de brukar ju vara väldigt snabba på. Jo, men Shekarabi har varit ute där också, att Moderaterna måste ta avstånd. Ja, det har varit lite. Men det är ju det, liksom, återigen, liksom, folkutbyte är en matematisk fråga, mm. om det sker eller inte. Och siffrorna visar tydligt att det pågår ett folkutbyte. Även om det sker inte över en natt. Men de siffrorna vi ser under de senaste 20-40 åren så går det åt det hållet. Mm. Det finns ju några forskare och politiker och som alltid låter sig utnyttjas av den här galna vänster. Magnus Ranstorp till exempel, om jag inte nu har helt fel. Han var väl ute här och varnade för att det här språkbruket kan inspirera då, terrorister och så vidare. Och den här moderaten som avgick, han som var, vad heter han som var försvarsminister? Just det, Mikael Odenberg. Ja, just det. Han har ju också låtit sig utnyttjas här av den här fullständigt galna vänster. Det är ofattbart. Jag fattar inte vad han håller på med. Alltså. Nej. På tal om galenskap så tänker jag att vi hoppar till nästa ämne. Det finns ju väldigt många människor i Sverige som är väldigt stressade över klimatet. Ja. Och det har skrivits bland annat Aftonbladets Johanna Frändén skrev i Aftonbladet. Mm. Är demokratin tillräcklig för att lösa klimatfrågan? Och hon liksom argumenterar och funderar här om vi behöver avskaffa demokratin för att uppnå klimatmålen. För att nu har det ju då kommit fram av det här klimatrådet att vi inte kommer uppnå klimatmålen som socialregeringen satte ut. Och att ja, det kanske är dags att skippa demokratin för det här. Har vi verkligen råd att inte fundera på andra alternativ? Länge lever Stalin! Alltså det är ju så sjukt det här också. Ja. Jag tycker vänstern blir mer galen. Ja, med tiden. Alltså, i och med att deras paradigm börjar falla samman så reagerar de. Just ju svagare deras position blir i den allmänna opinionen, ju mer radikal och extremistisk blir man. För hennes resonemang, Stalin har sagt jajamensan, det är helt rätt. Du har helt rätt. Det är staten som ska lösa det och vi i statsledningen ska ta hand om det. Och de som inte håller med, de låser vi in och i gulag, i koncentrationsläger. Ja. Jo, det är fler som förespråkar samma sak. Torbjörn Tännsjö som är vänsterpartist. Filosof. Förespråkar global diktatur. Och det är fler miljöpartister som har gått ut och sagt att det här är bra. Och jag undrar, så här, hur hade folk reagerat om liksom SD gick ut och skrev att där, nu ska vi skippa demokratin med migrationspolitiken? Då hade ju folk tyckt att det var helt sinnessjukt. Och nu så bara, men det är klimatet. Ja. Så då kan man bara släppa allt, inklusive demokrati. Ja, det är de goda som ska ta makten. Ja, det är många diktaturer. Då. Det är inte så att diktaturer alltid har startats för att någon ville göra något ont. Nej. Utan det var ju för att man ville göra någonting som man trodde på. Mm. Som var gott, liksom, rättvisa åt arbetarna och allt det. Ja, det var ju fina idéer. Liksom. Man skulle skapa någonting nytt, den nya människan, och allt skulle bli jämlikt. Och så blev det naturligtvis inte så, utan man fick bara fattigdom och diktatur. Och det skulle vi få även om då Johanna Frändén fick bestämma. Jo, det finns ju ett fint ordspråk som heter vägen till helvetet är kantat av goda avsikter. Just det. Pol Pot, han skulle ju skapa det kommunistiska drömriket och tog livet av en tredjedel av Kambodjas befolkning. Ja, så man undrar ju när den här galenskapen ska ta slut och om de verkligen tror på det här själva. Alltså tycker Johanna Frändén när hon sitter hemma att så här, jag tycker genuint att det är bra att skippa demokratin för att men vad menar hon? Menar hon har väl koll på antagligen att Sverige släpper ut 2 promille om ens det av alla utsläpp? Menar hon på att Kina ska ingå i det här? Liksom, de har ju ingen demokrati. Nej, de har ju ingen demokrati. Så kan de börja. Ja, just det, exakt. Och liksom, ska vi kunna lita på Kina och Ryssland? Ska de också ingå i det här? Då? Ja, visst. Alltså finns det något konsekvenstänk, Johanna Frändén? Nej. Eller vad menar du? Nej, och det är det som är synd med att vi har så mycket bubblor nu. För att det är just ingen som ställer dina frågor, Denise, till henne. Nej. Ingen har chans att göra, utan hon är i Aftonbladet bubblan där och träffar bara på de som tycker, vad bra du är. Liksom, vad frisk idé du har kommit med. Liksom. Mm. Och de har heller ingen koll med verkligheten. Alltså, Sverige släpper ut 12 gram koldioxid per producerad kilowattimme. Mm. 12 gram. Tyskland, vi behöver inte gå längre än så, släpper ut 350 gram per producerad kilowattimme. Sverige är oerhört duktig
Oerhört bra. Vi skulle bara vara stolta över vårt väldigt klimatvänliga sätt att producera el. Mm. Istället så är det den här tagelskjortan på liksom att vi ska självplåga oss liksom. Ja, det är ofattbart alltså. Det är en sån konstig hets, för som du säger, om vi liksom är bland det absolut bästa landet i världen. Ja, det är otvivelaktigt så. Varför ska man då bara fortsätta hetsa och hetsa? Men jag tror också, som du säger, att det handlar om den här bubblan. Att Aftonbladets Johanna Frändén kommer in där på kontoret med en liten latte med havremjölk i. Och så står alla, wey, vilken bra artikel du har skrivit. Och hon bara, ja. Och så bara, hur ska vi krossa liksom demokratin för att nå de här klimatmålen? Men ja, man undrar ju när de ska vakna. Och inse att själva debatten borde ju handla om verkligheten. Mm. Det är ju därför utvecklingen går så snett. Det är att både debattörer och politiker ägnar sig åt just debatt om debatten. Ja. Snarare än om att förhålla sig till vad som händer i verkligheten och faktiska siffror. Mm. Ja, men Sverige ligger ju... Tyskland är ju på väg in i den här galenskapen, verkar det som. De vill ju fortfarande lägga ner kärnkraft och hålla på. Ja, de har gjort det nu. Det är en anledning till att de har så mycket utsläpp, för de går tillbaka till brunkol nu. Och man var ju rädd ett tag att Finland skulle börja gå den svenska vägen också när det gäller invandring. Nu kanske inte riktigt blir så, vi kommer väl till det sen, hoppas det i alla fall. Mm. Men Sverige ligger ju före, och man ser ju liksom ändå att vissa politiker, socialdemokraterna, liksom, de har börjat distansera sig till det här. De ska göra en ny analys. Det är klart att vi behöver kärnkraft. De ställer upp på tidavtalet och så vidare. Men de här liksom mediemänniskorna som har så stor plats mellan valrörelserna och som man tror då representerar liksom vanliga människors åsikter, de tänker ju inte om. Nej. Det här är ju liksom galenskap. Ja, precis. Nej, tyvärr är det så att journalistiken är de sista som inser vad som händer. Ja. Och det är ganska märkligt. Ja, de borde ju gå före och intressera. Ja, det är ni som gör det. Man har ju fått starta alternativmedia. Exakt, för att komma tillbaka till det som är mediernas uppgift. Ja. Ja, ni där hemma får kommentera vad ni tycker om den här klimathetsen som bara känns som den blir hetsigare och hetsigare. Ja. Så hoppar vi vidare till nästa ämne, som är näst sista ämnet. Ja. Polisens ödesdom om gängvåldet. Vi kommer aldrig kunna gå tillbaka, har det skrivits om i Aftonbladet. Det har varit 55 våldsdåd på 3 månader och 452 personer sitter häktade. Och det är då poliser som resonerar att... alltså man kommer aldrig kunna gå tillbaka som det har varit innan. Vi kommer aldrig att bli trygga igen, helt enkelt. Nej. Kan man säga att poliser själva är så... Vad har du för ord? Vad använder det? Defaitistiska. Ja. Mm. Vad tänker ni kring det här? Att de går ut och säger att det kommer liksom inte bli... Ja, jag tittar lite snabbt. Jag är lite ambivalent så där, för man vet ju inte riktigt vad han egentligen tänker, den här polisen. Nej. Niklas Andersson heter han väl, operativt ansvarig då. På Stockholmspolisen? Just det, för den särskilda händelsen Frank, som det tydligen heter här. Mm. Alltså ambivalent. Dels så tycker jag att det är bra att polisen då försöker punktera den här tanken då, som en del eventuellt kan ha, att det här är ett tillfälligt problem. Nu har vi en våldsvåg, och bara vi får liksom en ny polisorganisation och bara de får lite mer resurser, så har vi löst det här sen. Eller bara vi får lite fler bibliotek i skolan. Så det är bra att man går emot det narrativet. Men samtidigt så får man naturligtvis inte sprida den här känslan av acceptans. Nej. Att det här skulle vara någonting som vi ska leva med. Mm. Det är klart att vi inte ska göra det. Det är bara att göra det som krävs. Mm. Det är lite svårare än så. Alltså, när vi tog upp det på morgonen, jag kom att tänka på den här filmen om Patton. Har du sett den? Pansargeneralen Patton. Han tog ju över Afrikastyrkorna, och de var desillusionerade. De struntade i uppgifterna. Vi kan inte vinna mot tyskarna och så. Mm. Och han satte ner foten och visade då ledarskap. Mm. Och jag tror att det är det som handlar om i polisorganisation. Mm. De måste få ledare, polisledning, som är kompetent, som kan lägga upp en strategi, som kan förankra den i polisorganisationen, så att man får de här poliserna att tro på att man kan klara uppgiften. Och de här ledarna måste naturligtvis ha uppbackning av regeringen då, att man får ta de här hårdare tagen. Visitationszoner är ju en sån där sak som gör att man skulle kunna, för det jag tror det handlar om, det är att polisen måste ta tillbaks makten över gatorna. Mm. Att även i förorterna måste man förstå att när det kommer poliser, då är det de som har
makten. Mm. Det är de som sätter tonen, det är de som har kontrollen, inte gängen. Mm. För idag är det ofta gängen som har det. Jag kommer ihåg ett norskt reportage. De var helt förstummade, de journalisterna, över hur mycket svensk polis lät sig hånas och förlöjligas av gängen när de gick runt i förorterna. Mm. Ja, bra sagt det där faktiskt med ledarskap. Ja, det är bra tänkt. Mm. Alltså det, jag ser två saker. Dels då så behöver vi naturligtvis en regering och därmed också sen en polisledning som slutar tänka som Nadim Ghazale, om man säger så. Liksom. Och bara ser problem med att man pekar ut vilka som faktiskt är problemet här. Så det är en sak då, det måste vi ha. Och sen faktiskt ledarskap. Ja. Bra sagt. Mm. För att jag har varit bedrövad här ganska länge över detta faktum att liksom höga polis och även inom Säpo kan jag tycka. Varför säger de ingenting? Nej. De har väl ett ansvar för Sverige. Liksom. Har Säpo någonsin gått ut och liksom påpekat de risker det innebär för den svenska befolkningen med den här massinvandringen? Nej. Jag tror inte de har gjort det. Alltså. Varför det skulle jag undra jag. Och det kanske är så att det faktiskt krävs ledarskap. Mm. Att det är någon som talar om att nu är det här som gäller. Vi får säga vad vi ser med våra egna ögon. Vi ska säga vad vi ser med våra egna ögon. Mm. Var stolta över att vara poliser. Att ni har ett historiskt uppdrag. Få ordning och reda i Sverige. Gå inte som vad heter det, hunsade krakar. Nej. Och inte våga säga någonting. Mm. För det är ju nedförgörande för en människa att bara gå så där. Man ser ett problem, men man vågar inte säga det av någon anledning. Vi kan inte ha det så här. Och jag uppmanar alla poliser som tittar på det här. Tala klarspråk. Mm. Våga. Ni måste våga. Mm. För annars, ni har också ett ansvar. Mm. Precis. Jo, nej, men för det där sprider sig naturligtvis om man känner det på möten och inom i planeringen att det här klarar vi inte av. Nej. När man då går ut på stan sen, då märker ju de här gängen att det här är moraliskt stukade trupper, ja, eller vad man kallar polispatruller, ja, som man möter på. Och då är det lätt att psykologiskt ta övermakten. Och jag tror att det är därför våldsutvecklingen ser ut som det gör. Att de som är kriminella, de känner att de har ett övertag. Ja. Det är de som bestämmer i Sverige. Och så länge de har det så kommer våldet att trappas upp. Och här måste en förändring ske. Ja. Och Säpo måste ju börja prata öppet om kopplingen till invandringen. Visst, det kanske inte är deras jobb möjligtvis, men ändå. Det här, rikets säkerhet, vad är det? Ja, det är väl vår säkerhet, alla vi som bor här. Ja. Och det som vi pratade om förut, det är ju jättebra att de nu vill ha tydligare, strängare krav för att släppa in människor som ska få jobba med säkerhetsklassade saker på Säpo. Det kanske är ett tecken i tiden. Möjligtvis jättebra i så fall. Mera sånt. Det är er uppgift att ta hand om vår säkerhet. Gör jobbet fullt ut. Ja, gör jobbet fullt ut. Jag tycker att det är en bra sammanfattning på det här, både för Säpo men också för poliserna. För det är ju en väldigt deppig läsning att läsa att Aftonbladet har pratat med fler källor inom polisen som säger att det är en strid som inte går att vinna mot gängen. Ja, det är ofattbart. Och om man har den inställningen, ja, men då är det klart att det inte går att vinna. Nej, om man tänker att det är omöjligt. Precis. Om vi hoppar internationellt, men inte så långt internationellt. Finland har ju haft val igår kväll. Det avgjordes väl i natt igår kväll, ja, sent. Precis. Det kan liksom vara... Jo, men det är du är proffset på det här. Ja, det är, precis. Det är väldigt intressant. Alltså, Socialdemokraterna rasar ner och är nu då tredje största parti. Störst blev Samlingspartiet som är Moderaternas motsvarighet. Och finländaren då, som är Sverigedemokraternas motsvarighet ungefär, fick 20,1%. Alltså det högsta bästa valresultatet de någonsin har haft. Som är näst största parti då. Och så sossarna först på tredje plats. Och så sen de som gjort de största förlusterna, det är de gröna partierna då. Miljöpartiet och Centerpartiet. De har minskat kraftigt i det finska valet. Det känns ju ändå som att det är ett lite annat politiskt landskap där. De har inte samma problem som Sverige. Men ändå så är det ganska likt i att de högerpartierna går uppåt. Varför är det så? Jo, nej, men det har ju varit lite grann så att... och det har ju Richard Jomshof varnat för. Bli inte som Sverige. Nej. Jag vet inte om Åkesson också sa det, för just han har ju varit där och hållit tal. För att de ligger ju som sagt på utomeuropeiska
invandrare ligger på 5,4% i Finland då, mot som sagt nästan 15 i Sverige. Och där har de andra partierna pratat om att man skulle behöva invandring och sådär. Mm. Så att det, man har efterliknat den svenska debatten från flera partier. Mm. Och det kan vara en anledning att sannfinländarna har ökat så kraftigt är att de som inte vill ha det har haft det partiet att rösta på. Ja, det verkar lite ambivalent här tycker jag. För att jag var inne och tittade här, inte idag men någon annan gång nyligen, på de finska partiernas, liksom hur de beskrev sig själva då, på svenska, jag kan inte finska. Mm. Och jag tyckte att det bara var en massa floskler. Alltså. Mm. Det var så här vänsterfloskler som svenska partier knappt, liksom inte, de vet att det inte funkar längre. Möjligtvis Miljöpartiet då, men det går inte så bra för dem heller. Så att samtidigt som de har haft en mer traditionell politik, alltså med försvar, universitet, skola. De här institutionerna får ju vara institutioner i Finland. Mm. Och så har de hållit igen på invandringen. Samtidigt så verkar det som att de mentalt har varit på väg mot Sveriges situation. Ja. Och det har ju varit väldigt oroväckande. Mm. Möjligtvis att de nu, att de hade turen då att få se ett grannland som går före och går åt fel håll. Mm. Och att de därför då till viss mån faktiskt kan undvika det. Precis. Möjligtvis. Precis. Jo, så därför får ju då den här med Sanna Marin, då, den socialdemokratiska partiledaren, som har ju fått väldigt mycket uppmärksamhet som statsminister i Finland. Hon får ju avgå nu då. Och just så går ju uppdraget då till Petteri Orpi som är då Samlingspartiets partiledare. Ja. Och då, det, Finland har den tradition att största partiet får uppdraget och så brukar man vilja bilda en ganska bred regering. Mm. Så att han kan ju antingen gå då det socialdemokratiska spåret och liksom göra någon typ av mittenregering eller välja sannfinländarna då för att få en mera profilerad regering. Mm. Det är ju spännande att se hur det blir, vad det blir för framtid och regering i Finland. Vi kanske har några finska tittare som tittar. Vi har ju lite från olika länder, så då får ni kommentera om ni är nöjda med valresultatet hemma i Finland. Men det är de nyheterna vi har idag. Polisens ödesdom om gängvåldet. Vi kommer aldrig gå tillbaka till hur det var förut. Det har varit val i Finland. Ja, debatten om folkutbytet blir mer och mer vanlig att den lyfts upp. Och Johanna Frändén på Aftonbladet tycker att vi ska avskaffa demokratin för att uppnå klimatmålen. Och Nadim Ghazale tycker att Säpo är strukturellt rasistiska. Mm. Det är väl en vanlig nyhetsdag i Sverige. Och vi har sågat allihop. Vi får inte missa att kolla på alla reportage som vi har släppt under helgen. Annars så ses vi imorgon igen klockan 09.00 som vanligt. Tack för att ni har tittat på morgoninget. Ha en fortsatt trevlig dag. Hej då!